Hej. Jag är sjukt trött. Jag kan inte sova. Jag tycker... Jag sov inte med nattlampa, men jag tände på fast ni skulle se någonting. Typ. Det så typ polisbilar utanför huset. Inte åt oss och så, men alltså, ja. Och jag är lite rädd. För det är typ blixtrar och det regnar, tror jag. För jag har tagit blixtrar 2 stycken. Nu sa det på något. Tyst. Nej, ropar nog på katten. Japp. Så vad har ni för er? Jag hoppas den här bloggen fortsätter bra. Och min blogg heter kikidanielsson.bloggplatsen.se. Förlåt, tar vi om det. kikidanielsson.bloggplatsen.se. Så hej då. Oj.